Nu är jag tillbaka och vi kör igång om 3 minuter. Men än så länge så har vi en fråga här från Hurro i chatten. Dom, kommer du ha en crashkurs i linje algebra? Ja, det hade jag förra året. Jag hade förra året crashkurs för kursen 16-24, algebra och geometri. Och om du går teknisk fysik och läser linje algebra så sammanfaller innehållet i algebra och geometri med din kurs också. Det enda undantaget är att det som heter inre produkten i din kursvariant för teknisk fysik inte ingår i den variant med kurskod 1624. Men jag hade som sagt, jag hade alltså den kursen förra året, Crash Course, livestreamad, och den ligger kvar på YouTube, så sök bara på, gå in på YouTube eller sök på Domvo, algebra och geometri så hittar du min historiska Crash Course i vintras. Så jag hoppas att den besvarar din fråga. Okej, hur många är det som fortfarande tittar nu? 86, 90 någonting, ja. Fråga från Amaya Skortam. Vad har hänt med hissmusiken i pausen? Jo, det är nämligen så här, det är två grejer. För det ena, det var alltså mina kompisar på Collin som fixade hissmusiken i pauserna förra året och jag fixar inte det i år för. Jag kan sätta på hissmusiken imorgon också, eller redan idag om jag hittar någonting bra. Men grejen är också så här. Grejen är också att om jag sätter på någon musik här, då kommer vi att få lite problem med rättigheterna när den här videon kommer upp på YouTube. Och då hör man inte längre de här musikslingorna. Om det är så att YouTube censurerar copyright-skyddat material. Så det är mest det. Men visst, jag kan till nästa paus försöka hitta på någonting. Okej. Då går vi vidare då. Och det var den här uppgiften som vi hade precis före paus. Och jag gör så här. Jag ska följa min strategi som jag skrev upp här. Steg 1, bestäm en lösning till den homogena ekvationen, och steg 2 så ska vi göra ansatsen för hela den riktiga inhomogena ekvationen. Steg 1. Steg 1 i lösningen. Vi ska bestämma en lösning. En lösning till den homogena ekvationen som är den här. Det står precis på samma slide här, den här ekvationen. Och vi vet att den är på formen som är på formen. Vi vet att den här lösningen är på formen y är lika med t uppe till alfa. För något har alfa, så frågan är, men vad är alfa? Vad är alfa då? Jo, då gör vi så här. Det som vi kan göra här är att vi tar och deriverar den här funktionen och sätter in här i ekvationen, och sen ska vi klura ut vad alfa är. Det ger oss följande. Y' är alfa t alfa minus 1. Så y' är lika med alfa gånger alfa minus 1 gånger t alfa minus 2. Och nu kan vi förenkla. Nu ska vi sätta in de här två uttrycken i ekvationen. Sätt in i ekvationen. Och då får vi t i kvadrat. Vi får så här. Vi får alfa minus 1, t alfa minus 2 gånger t i kvadrat.
minus 2t uppe till alfa är lika med 0. Och sen kan vi förenkla lite grann här. Ni ser att alfa gånger alfa minus 1. De här två t tillsammans blir t uppe till alfa och ingenting annat. Och för att den här ekvationen skulle uppfyllas för alla möjliga t-värden, så inser vi att vi inser alltså att den här alfa gånger alfa minus 1, det måste vara lika med, det måste alltså neutralisera bort det här andra termen som jag stryker under här. Och det här innebär med andra ord att alfa gånger alfa minus 1 minus 2 måste vara lika med 0. Om den här ekvationen ska uppfyllas för alla t, så måste alfa ta ut varandra på något sätt på det här viset. Så. Och sen, den här, sen är det bara att hitta alfa. Det blir alfa i kvadrat minus alfa minus 2 lika med 0. Och ni kan använda PQ-formen här till exempel. PQ-formen, det här borde vara enkelt. Och vi får två möjliga värden. Alfa 1 är lika med minus 1. Eller alfa 1 är lika med 2. Och alfa 2 är lika med minus 1. Den har två lösningar. Och den här säger oss att den här homogena ekvationen har minst två lösningar på den här formen t upp till alfa. Så den här ekvationen har minst två lösningar, alltså inte exakt två utan minst två, har minst, eller jag kan skriva så här, har två lösningar bland annat, har lösningar, har lösningar y lika med t uppe till 2 och y är lika med t uppe till minus 1 eller 1 delat på t bland annat. Det finns en fråga från Majgun här. En fråga från Majgun. Bestämde du alltså t till 1 nu? Nej, det har jag inte gjort. Jag har inte bestämt någonting här. Så det som du kan tänka på är att, men okej, okay, just så här. Om vi tittar på den här igen. Titta på den här samma igen. Vi ska bestämma alfa så att den här vänsterledet alltid ska vara lika med 0. Och det som vi kan tänka på här är att om vi kan till exempel, om vi till exempel dividerar bort antingen t upp till alfa, kan vi tänka. Tänk till exempel att vi kan dela båda led med t upp till alfa, kan vi tänka. Och då har vi alltså den här sambandet kvar. Hänger alla med här? För att vänsterledet alltid ska vara lika med 0, då måste alfa ta ut varandra på, de här alfa ta ut varandra på något sätt, på det här sättet. Mm. Vi ska alltså inte bestämma t. Observera, vi bestämmer inte t här. Det är alfa som vi är ute efter. Mm. Och hela det här är steg 1. Så steg 1 ger oss två lösningar på den homogena ekvationen. Den här. Och det här. Och nu har vi steg 2. Och en fråga i chatten här att från Dorfen. Precis. Man kan också tänka att man bryter ut t upp till alfa. Det är helt rätt. Man kan tänka att man bryter ut t upp till alfa. Och då har vi inte problemet när t är lika med 0. Det är helt rätt. Så ni kan också tänka. Ni kan också tänka så här att ni på det här steget bryter ut t upp till alfa. Så det blir så här. Så. Och då måste det som står här inne i parenteserna vara lika med 0. Och det finns en fråga från Ali. På vilket sätt förenklade du y'? Jag missade det. Ja, alltså om y är t upp till alfa, då är y' lika med alfa t alfa upp till minus 1. Och
Y' finns inte med i den här ekvationen överhuvudtaget, så jag har inte förenklat någonting, tror jag. Jag tror att det är det som du undrar. Y' är inte med i ekvationen överhuvudtaget. Och en fråga från Tiny... Vad står det? Tiny Tiger. Använder du formen T upphöjt till alfa för att det var givet uppgiften? Ja, det var det som är givet uppgiften. Det står här. T upphöjt till alfa var en form som var given i uppgiften. Det var någonting som jag bara hittade på. Och det går inte heller att fantisera ihop det. Utan någon ledtråd måste stå med. Okej, låt oss fortsätta. Och hela det här är steg 1. Steg 1 bestämmer en lösning till den här ekvationen. Och jag har bestämt två egentligen. Jag lyckades bestämma två. Men det gör inget att ha två. Den är bara bra. Steg 2. Vad var det för nu för någonting? Jo, steg 2 är nämligen så här. Om vi tittar på den här mallen som vi hade från början. Då ska vi bestämma den allmänna lösningen till den inhomogena ekvationen med en ansats. Så vi gör så här. Steg 2. Då tar vi den här inhomogena ekvationen och löser den. Steg 2 är att vi söker den allmänna lösningen till den inhomogena ekvationen till den här inhomogena ekvationen med en ansats. Med ansatsen i av t som är u gånger lösning y1 u av t gånger lösning y1. Och här så finns det två sätt att gå vidare med. Ni kan välja den här första funktionen till y1 och ni kan också välja den här. Ni får välja, alltså ni får exakt samma svar till slut. Så var inte förvirrad nu, utan ta det här som en stor frihet. Ni får välja den som jag ringer in här eller den här som V1. Eller som I1 menar jag. Så det finns två möjligheter här. Båda två är bra. Två bra möjligheter. Den ena är att ansätta på det här viset. Och det andra är att ansätta på det här viset. Eller så här. Och båda två kommer att leda till samma. Båda två kommer att leda till samma resultat. Så låt mig visa att det faktiskt leder till samma resultat. Och jag tar en ny färg här och sen skriver jag upp den första möjligheten. Den första ansatsen. Så. Ansats nummer 1. Låt oss se vad den här ger oss för någonting. Y av t är lika med ut i kvadrat. Och jag ska visa vad det här leder till. Vi gör så här. Det här är vår ekvation då. Här är vår ekvation. Och för att vi ska kunna sätta in ansatsen i ekvationen så måste vi derivera två gånger för att få fram y bis. Vi gör det. Och det kan vi göra med hjälp av produktregeln. Så om ni använder produktregeln här, precis som jag gjorde före paus. Så får vi u' t i kvadrat plus u gånger 2t plus u... Nej, går jag för fort nu? Vänta lite. Går jag lite för fort här? Nej, det var inte det. Nej. Så. Här är y'. Och sen vill vi beräkna y bis också. Vi deriverar y en gång till. Så får vi y bis. T i kvadrat plus u'. 2t plus u' 2t plus 2u. Så här. Jag använder produktregeln för att derivera y. Och produktregeln kommer från en variabel analys bland annat. Och bara som en påminnelse.
bara som en påminnelse. När jag deriverar den här saken så får jag de här två som jag stryker under här. Och när jag deriverar den här saken så får jag den här. Och sen kan jag skriva om den här som u bis t i kvadrat plus, och de här två mellersta, de är identiska. Så jag kan skriva som 2, jag kan skriva som 2 gånger u prim 2t plus 2u, eller med andra ord u bis t i kvadrat 4 u prim t plus 2u, så där. Och nu ska jag sätta in, jag ska sätta in alla de här uttrycken i ekvationen. Så sätt in i ekvationen. Vad var ekvationen? Det är t i kvadrat y bis minus 2y är lika med 3t i kvadrat minus 1. Okej, nu stoppar jag in. Och jag vet inte om jag ska stoppa in den här eller om jag ska bara hoppa direkt till svaret. Vi gör den här stegvis så att alla hänger med. Det känns lite farligt att bara hoppa runt här. Jo, så här. Nu ska vi göra så här. Titta här. Jag ska alltså ta t i kvadrat gånger hela den här biten som är y bis. Okej? Okay? Och det blir så här. T uppe till 4 u bis plus 4 t uppe till 3 u prim plus 2t i kvadrat gånger u. Jag tror att det här stämmer. Okej, det var det. Och sen har jag, och sen ska jag ta, jag ska alltså ta minus 2 här gånger y som är den här saken. Okej, och den ger mig, jag tror att ni ser vad det blir. Det blir så här. 2t i kvadrat gånger u är lika med 3t i kvadrat minus 1, så. Och det roliga som händer här är att vissa saker kommer att ta ut varandra. De här tar ut varandra. Och vad har vi? Vad har vi? T 4 u bis plus 4 t 3 u prim 3 i kvadrat minus 1. Så här. Och Vi kan till exempel dividera våra sidor med t upp till 4 så att få en enklare ekvation. Det blir så. Jag bara dividerar antingen med t upp till 4 för att få en enklare ekvation här. Och frågan är återigen, men vad är det som är liksom... Ja, så vad gör vi? Alltså vad ska vi göra nu liksom? För jag menar, jag har deriverat min ansats. Jag har satt in mina ansatser i ekvationen och förenklat en massa saker. Och sen får jag helt plötsligt den här. Vad ska vi göra nu? Kommer ni ihåg? Vad är nästa grej? Vad kan vi göra här? Eller hur? Vi ska göra RAW, alltså reduktion av ordning, eller hur? För notera att U-termen saknas här. U-termen finns inte med här. Så vi kan göra en listig substitution. Vi kan göra en listig substitution för reduktion av ordning. Listig substitution. Reduktion av ordning. Vi tar Z, mitt U-prim mot Z. Och då får vi en ekvation som ser ut så här. Z prim plus 4 delat på t. Z är lika med 3t i kvadrat minus 1 delat på t upp till 4. Och det här blir läxa till er. Ja, det som jag har gjort ger mig en reducerad ordning av ekvationen. Och den här ekvationen kan ni lätt lösa med ett integrerande faktor. Så läxa är lös med integrerande faktor. Lös med
integrerande faktor och vi får följande lösning. Det kommer se ut så här. 1 delat på t minus 1 delat på t kubik plus en godtycklig konstant c delat på t uppe till 4. Och kom ihåg att när vi har bestämt z, då måste vi spåra tillbaka till u. Spåra tillbaka till u nu. Så u är lika med integral av z med avseende på t. Kom ihåg att ta med alla godtyckliga konstanter som dyker upp här. Annars får vi fel svar till slut. Om vi tar med alla godtyckliga konstanter så ger den här oss logaritmen av t. Så här är det, va? Vanligtvis så brukar vi, det är så här, när vi integrerar 1 delat på t så brukar vi vanligtvis få logaritmen av absolut beloppet av t. Men i den här frågan så är det så här, va, att i den här uppgiften så står det någonstans i uppgiften att t är större än någon, titta här, det står att t är större än någon i uppgiften från början. Så det innebär att absolut beloppet av t är bara lika med t. Och det är därför jag inte behöver skriva absolut beloppet här. Men det kan jag lägga till som en kommentar. Jag kan kommentera så här. Logaritmen av absolut beloppet av t är lika med logaritmen av t. Ty t är större än noll i denna uppgift. Så. Och om vi fortsätter så får vi plus en halv t i kvadrat i nämnaren. Minus c delat på 3 t uppe till 3. Plus en godtycklig konstant d. Så vi har två godtyckliga konstanter i det här fallet. Det ena är c och det andra är d. Godtyckliga konstanter. Så nu kan vi avsluta uppgiften, tycker jag. Vi kan avsluta uppgiften nu. Nu kan vi göra så här. Vi tar den här u som vi hittar. Tar den här u och multiplicerar med exakt den här. Det är exakt, ta u gånger t i kvadrat. Och sen är vi klara. Så slutsats är att den allmänna lösningen, den sökta allmänna lösningen, är y av t lika med u av t gånger t i kvadrat. Alltså y av t är, nu tar jag hela den här, gånger t i kvadrat. Det blir t i kvadrat ln t plus en halv minus c 3t plus dt i kvadrat. En fråga från Amanda Kristina i chatten. Missade jag när vi gjorde ansats 2? Eller ska man välja ansats 1 och 2? Jag har inte börjat med ansats 2. Du har inte missat någonting. Det här är ansats nummer 1. Vi kan välja vilken ansats vi vill göra. Och jag kommer efter den här ansatsen att visa hur man gör med ansats 2. Det kommer ge samma svar. Så vi håller tummarna. Mm. Och jag tänker visa att man kan slå ihop lite olika saker här. Och titta noga här. Det är nämligen så här att den här saken, vi kan löpa om den till en ny konstant som är k till exempel. Därför att om c är godtyckligt, då är c delat på 3 också godtyckligt. Så låt oss, vi kan skriva om den här om vi vill. Vi kan skriva om den så här. Den här saken kan vi skriva om som q 1 delat på t, q är godtyckligt, plus så här kan vi skriva q delat på t plus den här saken dt i kvadrat plus t i kvadrat ln t plus en halv. Så där. Det här är ett bra svar. Ja, det är svårt att veta om det är korrekt eller inte, men vi får helt enkelt se till att vi har integrerat och antingen korrekt.
Då slipper vi kolla om det här kan stämma. För det kanske tar ganska mycket tid att derivera och dubben kolla. Men det här är ett bra svar i alla fall. Det här är ett bra svar. Och det finns bara ett svar, ett enda svar i det här fallet. Svar. Så det här är det som vi fick med hjälp av ansats nummer ett. Och nu ska jag visa att om man hade gjort en ansats på den, med den andra lösningen, så skulle vi få samma svar. Så här va. Kom ihåg att vi sa i början att vi skulle kunna göra två olika ansatser. Så nu ska jag visa hur man gör med ansats nummer två. Men jag ska se om det finns frågor i chatten. Frågor i chatten från Little Martin. Kan man inte se att vi kan göra en omvänd produktregeln? Mhm. Jaha, jo, det har du rätt i. Ja, det har du helt rätt i. Det som Martin i chatten undrar är så här. När vi är på det här steget. När vi är på det här steget då stämmer det mycket riktigt att vi kan, om vi är jättesnabbt tänkta, så kan vi inse att vänsterledet av det inringade uttrycket faktiskt är lika med derivatan. Faktiskt är lika med derivatan med avseende på t av t uppe till 4 gånger u. Ja, det kan vi, det är jättebra, det kan vi göra. Och jag har inte gjort det bara för att jag vill visa att man kan få en enklare ekvation genom den här substitutionen. Du får jättegärna göra som du vill, så länge du håller koll på alla beteckningar och derivator, så går det bra. Fråga från Ali. Hamnar lösningen 1 delat på t också under q delat på t? Ja, det gör det, och jag kommer att visa om en stund. Fråga från HeyKTH. Får man fel om man inte ändrar c delat på 3 till q? Svaret är att ni inte behöver ändra den här c delat på 3 med ett minustecken till q. Den är bara någonting som jag själv har gjort för att få en snyggare lösning. Den är inget måste. Fråga från Danne. Hur kom du fram till dina två ansatser? Ja, tanken är att när man jobbar med en sån här ekvation av andra ordning, en sån här ekvation av andra ordning, då kan vi alltid ansätta den allmänna lösningen y som produkt av någon funktion u gånger en lösning y1. Det är bara det. Det är det som är den allmänna tanken. Vi tar en lösning y1 gånger någonting framför u, och sen ska vi gå och leta efter u. Den är en allmän strategi. Och vill du veta exakt varför man tar gånger u, så kan du läsa om det i boken. Det finns en härledning där. Och jag avstår från att göra det därför att det skulle ta för mycket tid. Fråga från SoSoKTH. Men annars på tentan behöver vi inte göra två ansatser, va? Nej, ni gör inte två olika ansatser. De ger ett samma svar. Ni väljer vilken ansats ni vill göra. Och nu ska jag visa vad leder ansats 2 till. Och jag tänker göra det lite kortfattat bara, för annars så tar det alldeles för mycket tid. Ansats 2 kan jag visa nu. Så vi får se vad den här leder till. Ansats nummer 2. Då tar jag den här istället. Då tar jag den här. Så vad händer nu? Jo, det är nämligen så här. Ni som är nyfikna kan göra det, kan ta det som en läxa om ni vill. Men annars så berättar jag kortfattat. Det blir så här kortfattat att y', om vi deriverar med produktregeln, så får vi 1 delat på t u så här. 1 delat på t u' minus 1 delat på t i kvadrat u, och ybis är lika med 1 delat på t. Det här, ni behöver inte förstå vad jag håller på med nu. Det räcker med att ni förstår själva idén. Beräkningarna kan ni antingen göra på egen hand lite senare. Jag skriver ner bara för att ni ska få en anteckning efter den här genomgången. Så det här. Och sedan när man sätter in de här sakerna i ekvationen,
sätt in i den inhomogena ekvationen. Inhomogena ekvationen. Då får vi senare följande ekvation. Vi kommer få följande långt, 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 långt senare. Det kommer bli det här till slut. Att sätta till slut kommer att vara lika med 3t i kvadrat logaritmen av t plus en halv plus ct i kvadrat, där c är godtyckligt. Och den här ger att u är lika med en tredjedel t uppåt till 3, 3 logaritmen x minus 1 plus en halv x plus c delat på 3 uppåt till 3 plus en godtycklig konstant d. Ja, och låt oss se vad den här leder till nu. Vi ska se vad den här leder till. Och jag tänker att jag kan skriva det här uttrycket lite snyggare så att antingen hamnar på samma rad. Plus d så här. Så vad blir svaret nu om vi håller på så här? Jo, svaret blir så här. Y till slut är lika med u gånger ansatsen som är t uppe till minus 1 här. Eller 1 delat på t, det är samma sak. Det blir så här. Om jag ska nu ta den här saken, ta allt den här och dividera med t. Så får jag, vad får jag då? Då får jag så här. Ja, jag skriver x här istället för t. Det ska vara t egentligen. T. Och sen dividerar jag antingen med t. Så. Och sen kan jag multiplicera in i parenteser. Jag tar alltså den här gånger den här. Multiplicerar in. Så får jag t i kvadrat ln t minus en tredjedel t i kvadrat plus en halv plus så här. Och nu ser vi att vi kan göra en omskrivning här. Ser ni att vi kan ta den här biten och tjoffa ihop med den här biten. Och vi kan döpa om c delat på 3 minus en tredjedel till en ny godtycklig konstant som är q till exempel. Eller hur va? Ser ni det? Vi kan skriva den här uttrycket som t i kvadrat ln t plus q t i kvadrat. Och sen plus en halv plus d delat på t. Och jag vet, har ni bra minne, så ni behöver inte ha bra minne, kolla. Det här är svaret, det som jag ringer in här, är svaret vi fick från den förra ansatsen och nu ska vi jämföra den med den här nya svaret. Kan ni se att de är egentligen samma svar? Ta några sekunder och titta. Titta på det understrukna och det här inringade röda här. Kan ni se att de här två som jag har ringlat in här? Kan ni se att de är egentligen samma uttryck? De ser nästan likadan ut om vi låter d och q byta plats. Men egentligen de är godtyckliga konstanter. Så det kan stå d eller q eller k eller h. Jag bryr mig inte vad det är. I princip så är det exakt samma uttryck. Fråga från Ali här i chatten. Vad kallas ansatsen y lika med u gånger y1? Vad bör man skriva när man använder det på tentan? Säg bara ansats. Den är en känd ansats som man gör varje gång man vill reducera ordning av en ODE-linje av ordning 2. Det är en jättekänd ansats. Ni behöver inte förklara. Utan det bara använder det.
Får jag gå vidare? Tror ni att ni hänger med på idén? Jag förstår att jag har hoppat över en massa beräkningar här, men jag hoppas att ni hänger med på själva idén. Beräkningarna kan ni alltid kontrollera senare. Och jag har gjort det här på mitt papper ordentligt. På mitt papper så gjorde jag alla steg med hjälp av Wundfram Alpha, och jag kan garantera att allting stämmer som det ska. Så jag kan stryka under den här. Och sen säga att den är svar. Det är samma svar egentligen som vi fick tidigare. Och jag ska bara kolla en gång till om jag har liksom förväxlat X och T någon, vid något lager. Och det har jag inte gjort. Och jag kan skriva här att jag har hoppat över några steg här. Läxa. Gör alla steg. Alla mellansteg. Om det är så att ni har lust alltså. Så. Har ni några frågor här innan jag kör vidare? Jag har löst uppgiften med två olika ansatser nu, och ni kan se att det ger samma svar. Någorlunda. Ja, men då går jag vidare då. Om jag inte får någon sån här fråga redan nu, så kan jag gå igenom något nytt. Och nästa sak som jag tänker gå igenom, ett ögonblick, jag måste bara hålla koll på alla mina papper. För det är jättemånga papper jag har framför mig nu. Här kan jag lägga in den. Okej, nu jag tänker prata om system av ekvationer. Vi har alltså tittat på ekvationer av första ordning, ekvationer av andra ordning. Och nu vill jag visa system av ekvationer. Och den här saken ligger ungefär i mitten av kursen. Ungefär. Så nästa tema jag vill berätta om är linjärt homogen system. Och generellt kan vi skriva så här. På standardform brukar vi skriva så här. På standardform. Vi kan skriva så här. Stora x prim i variabeln t är lika med en matris A gånger x t. Där, fast stora x betyder alltså en matris eller en vektor med två funktioner x. Lilla x och lilla y. Och x prim är helt enkelt en vektor med derivaterna av x, lilla x, och derivatan av y. Så här. Och ett enkelt exempel är så här. Tänk i att vi har x prim är lika med 2x minus 5y. Och sen har vi y prim som är typ 3 plus 2i. Och då kan vi skriva om det här systemet på det här viset. Ni ser att vänsterledare kan skriva x prim, y prim. Och högerledet, om vi tänker på matrismultiplikation från linjär algebra, så ser ni att högerledet kan skrivas 2 minus 5 3 2 gånger xt yt. Och det är alltså den här matrisen som jag betecknade A här uppe. Det är det som är matris A, koefficientmatrisen. Och det som står här är vektorn x. Och det här är vektorn x prim. Så. Lite så kortfattat. Och det som är jättejobbigt med ett sånt här ekvationssystem är beroende på vad den här matris A har för egenvärden, så ser lösningen helt olika ut. Och det finns tre vitt skilda fall som jag måste prata om för att det här ska sitta jävligt bra.
Så det här kommer vara en jättelång genomgång, men det är för att ni ska ha koll på alla de här tre typerna. Känner ni igen när jag säger att det finns tre möjliga utfall beroende på vad A har för egen värden? Om ni har gjort de här homework eller skändrättande test, så tror jag att ni vet ungefär vad jag pratar om. Det finns tre fall här beroende på vad A har för egen värden. Förstår ni ungefär vad jag menar? Det kom upp nu som tsunami. Okej, nu! Låt oss skriva upp en strategi för att lösa den här typen av uppgift. Strategi, den använda strategi för att lösa systemet är så här. System för lösning av x. Okej, nu kommer det. Strategin ser ut så här. Steg 1. Bestäm. Två egenvärden till A. Och inom den här kursen så är A oftast en 2x2 matris, och då har den inte fler än två egenvärden, och eventuellt så är egenvärdena lika med varandra också. Steg 2. Bestäm. Med hjälp av egenvektorer. Och jag kommer att säga senare vad jag menar med egenvektorer. Bestäm med hjälp av egenvektorer. 2. Linjärt. Oberoende lösningar. Som jag kallar för x1 och stora x2. Och då blir svaret en linjär kombination av de här x1 och x2. Så x allmänt är då lika med x1 plus x2, eventuellt med konstanter c1 och c2 framför. Det är en linjär kombination av de två lösningarna som är linjärt oberoende. Det här kallas en linjär kombination av oberoende vektorer. Linjär kombination. Och den här lösningen den här strategin ser lite enkel ut, men i praktiken så kan det vara jäkligt svårt. Så vi tar ett tentaexempel till att börja med. Uppgift A kan vi titta på. Och då ska vi lösa den här ekvationen. Lös ekvationssystemet x prim så. Vi ska lösa den här ekvationssystemet. Och tre möjliga fall är alltså, om jag kallar den här matrisen för A, så har vi tre möjliga fall. Egenvärdena är olika och reella. Egenvärdena är reella men är lika med varandra. Eller så har vi komplexa egenvärden. Det är de tre fallen, så låt oss se vilket fall det här är. Och om jag är den pedagogiska läraren som ni tror att jag är, så borde vi ha första fallet nu, där egenvärdena är olika och reella. Så låt oss se om det kan stämma. Lösning. Steg 1. Ja, låt oss skriva det här i blå färg. Steg 1. Och nu känner jag att jag måste också ändra de här två till blå för att det ska se snyggt ut. Ja, jag ska leka med sådär. Så, nu ser det jättesnyggt ut. Steg 1. Vi ska bestämma egenvärdena till A. Sök egenvärdena till A till matris A, som är den här matrisen. Och det finns två sätt att göra det på. Ni kan till exempel göra det genom att
lösa den här ekvationen från algebra. Determinanten av a minus lambda i är lika med 0. Och jag brukar inte gilla den här metoden, men den är alltså en känd metod från linjär algebra som ni kan använda. Så ni får jättegärna använda det i det här fallet. Och jag låter det här som en läxa D, för det här är inget svårt från algebra. Och om jag får hoppa över vissa steg här, så ska jag berätta vad resultatet ska bli. Det blir att lambda 1, det första envärdet är minus 1, och lambda 2 är lika med plus 3. Och där, den här innebär alltså att vi hamnar på det första fallet av den här egenvärdesproblemet. Så det här är fall 1. Att vi har att matris A har två reella skilda egenvärden. Och det finns en fråga i här chatten här. Hur skulle de ha gjort på ett annat sätt? Ja, det kan jag berätta på en gång. Därför att i vissa uppgifter så är det jättebra. I vissa uppgifter, om inte många, så är det jättebra att ni kan räkna ut egenvärdena på ett lite annat sätt. För den här ekvationen, trots att den är rätt och den är korrekt. Den är rätt korrekt och den är liksom känd. Så är det ganska... Den är jättejobbigt att ställa upp det varje gång. Så jag tänker visa mitt favoritsätt. Så ett döms favoritsätt kan vara är så här. Alternativt för eller istället för jag tänker visa ett lite roligare sätt som jag oftast använder. I själva verket så använder jag den här grejen när jag själv läste kursen för länge sedan. Då gjorde jag så här. Jag använde en speciell samband för egenvärdena. Jag använde ett speciellt samband för egenvärdena som har att göra med en matematiker från Frankrike som heter Viet. Och sambandet lyder så här. Om lambda 1 och lambda 2 är egenvärden så måste deras produkt vara lika med determinanten av matris A. Och deras summa måste vara lika med spåret av A, trace på engelska. Och om ni tittar på matris A så ser ni direkt att determinanten är 1 minus 4 som är minus 3. Och spåret av en matris är alltså lika med summan av diagonalelementen längs den vänstra diagonalen som är 1 plus 1. Och jag tror att ni alla kan vara 1 plus 1 blir. Det blir så här. Och sen tänker jag efter bara. Jag vill ha två tal sådana att deras produkt är lika med minus 3. Och jag vill att deras summa ska vara lika med 2. Den enda möjliga kombinationen är minus 1 och 3. Det är den enda möjliga kombinationen. Och det var så jag gjorde när jag själv gick i tvåan. Så den här ger efter lite eftertanke. Den här ger att lambda 1 är lika med minus 1 och lambda 2 är lika med 3. Så där ja. Så låt oss titta på hur steg 2 ser ut nu. Och grejen är så här. Den här steg 2 som står här. Den här steg 2. Där vi bestämmer två lösningar. X1 och X2. Den ser olika ut beroende på om vi hamnar på fan 1, fan 2 eller fan 3 här. Så låt oss ta det här ordentligt för varje fall. Så steg 2. För fall 1. Steg 2 för fall 1. Nu gör vi så här. Vi har två delsteg här. 2.1 och 2. Och sen har vi delsteg 2.2. Steg 2.1 är att vi ska bestämma en. Det räcker med en egen vektor.
motsvarande det första egenvärdet som är minus 1 motsvarande det första egenvärdet minus 1 genom att lösa ekvationen från algebra som säger att vi tar alf a minus lambda 1 gånger i gånger v, eller vi kan kalla det för u, vi kan säga att den heter u istället, är lika med normvektorn. Och den här u är alltså den egenvektor som jag pratar om. Det är en egenvektor u. Och jag tänker att jag hoppar över en massa mellansteg här. Därför att bestämma egenvektor, det är känt sedan linjär algebra. Så jag ska inte göra det igen, för det skulle ta för mycket tid. Och jag märker att klockan är 14.03 nu, men jag gör klart uppgiften, sen kan vi ta rast. Och resultatet här är att en vektor u sådan är till exempel 1 minus 1. Om ni gör rätt. Och i steg 2.2, då gör vi exakt likadant. Vi gör exakt likadant, fast för det andra egenvärdet. Jag önskar att kunna kopiera så här. Steg 2, då gör vi exakt samma sak, fast för det andra egenvärdet som är 3. Så vi söker alltså en egenvektor v för det andra egenvärdet som är 3. Genom att lösa ekvationen a minus lambda 2. Och resultatet blir att en sådan vektor v är lika med 1 och 1. Och nu när vi har gjort 2.1 och 2.2, så kan vi binda två lösningar som jag sa förut. Ja, vi ska nu binda två lösningar, x1 och x2, när vi har hittat egenvektorerna. Så binda nu två lösningar. Så x1, den kommer alltid att se ut så här. Vi tar e upphöjt till, vänta, vi tar e upphöjt till den första egenvärdet gånger t gånger egenvektorn u framför. Och sen har vi lösning 2 som är e upphöjt till det andra egenvärdet gånger egenvektorn v framför. Och sen sätter vi in värdena bara. Sätt in värdena. Det blir 1 minus 1 e upphöjt till minus t. Och här har vi 1 e upphöjt till 3t. Och nu kan vi avsluta den här uppgiften. Och för att få plats så tänker jag bara minska den här lite grann. Och sen kan vi rama in den, därför att det här är ett mycket viktigt steg i den här uppgiften. Att binda två lösningar. Men se till att ni kan bestämma egenvärdena korrekt också. Så nu är vi redo att svara på den här uppfrågan. Så svaret är att den allmänna lösningen x är C1. Vi tar en linjär kombination av de här två lösningarna. Så det är den här första lösningen plus den andra lösningen med godtyckliga konstanter framför. Så C1 och C2. Och vi är klara med uppgiften. Ja, snart går vi på en rast. men jag ska bara svara på alla frågor i chatten. För det första, ni fattar att varje gång man kopierar någonting, då händer det typ 80% om inte 90% av fallen att man glömmer justera saker. Och grejen är också att när jag kopierar den här fan 2.2, då måste jag liksom ändra den här ut i v också. Helt rätt kommentarer i chatten.
V. Mm. Och här så ska det stå U, vilket är rätt. Här ska det stå V. Det är också rätt. Bra. Ja, jag ska bara ta en sista grej här innan vi går på rast. Sista grej. Som två av er har undrat. Fungerar Thumbs favoritmetod även med imaginära egenvärden? Ja, det är nämligen så här. De här två sambanden, de fungerar fortfarande för imaginära. De gäller även för imaginära egenvärden. Men det är bara det att det blir lite mindre uppenbart vad lambda 1 och lambda 2 skulle kunna vara för att ge rätt kombination. Men har man tränat tillräckligt mycket med sånt där så går det bra. Så går det jätteenkelt. Men ni, som sagt, ni gör som ni vill. Flera frågor? Mm, och jag beklagar att vi inte tog rast precis 14.00. Men det handlar alltså om att jag gärna vill avsluta en uppgift så att vi kan gå på rast och veta att vi har gjort klart det. Och inte så att vi måste komma ihåg någonting till efter rasten. Så jag stannar kvar i chatten en stund som vanligt. Och jag tänker att vi kan ta en rast till 14.23. Okej, jag stannar i chatten en stund. Ni som vill ta paus. Fråga i chatten. Kan du förklara igen hur du tänkte på ditt sätt för att få fram lambda 1 och lambda 2? Okej, så här. Det här är det som jag gjorde här på mitt favoritsätt. Det är en känd sats från algebra. Enligt den där kända satsen så är det så här. När man multiplicerar två egenvärden till en matris så blir det alltid lika med determinanten av alfa. Av A, stora A, förlåt. Och när man adderar två egenvärden till en matris A, då blir det alltid lika med spåret av A, som heter trace på engelska. Det är en känsats från algebra. Och sen tänker jag att determinanten av A, jag vet att A är den här matrisen. Och jag ser att determinanten är minus 3. Och jag kan se att det spår, eller trace, är lika med summan av värdena längs den vänstra diagonalen, alltså de här två ettorna här, och spåret av A är lika med 2. Och sen tänker jag bara så här, jag tänker bara med sunt förnuft här, använd sunt förnuft, vi ska leta efter två tal vars produkt är lika med minus 3 och vars summa är lika med 2, och min tankekänsla säger att det måste vara minus 1 och 3. Så kan man tänka lite snabbt. Mm, bra. Och jag kan också kommentera igen för de som vill se det. Att det som står här är en kännsats från kursen algebra. Kännsats. Och jag tror att jag berättade om den här metoden förra året när jag hade crash course för linjär algebra. Jag tror att jag pratade om det här förra året faktiskt. Kännsats från linjär algebra. Och sen finns det en fråga här från, du får berätta hur man uttalar ditt namn sen. Fråga från Tiny Tiger eller Tiger. Man kan ju lösa det systemet också, går nog ändå snabbare än originalmetoden. Japp, det har du rätt i. Man kan göra. Man kan också lösa den här ekvationssystemet med hjälp av substitutionsmetoden från gymnasiematten. Ja, absolut. Mm, då går jag på paus då om jag inte ser några flera frågor. Och jag måste hämta någonting, något sött att dricka också. Det här blir lite jobbigt på eftermiddagen. Kommer tillbaka strax.